Jonas Wahlström, som kanske är mer känd som Skansen-Jonas har varit gäst i p program Morgonpasset. Och Där skämtade han om homosexuella. Något som fått en av programledarna för radioprogrammet, Kodjo Akolor, att ryta ifrån. Enligt nyhetsguiden sa Wahlström att Skansen lanserade nakenråttor som vandrande penisar, och att varenda bög i Stockholm var där. Efter sändningen skrev Akolor på Facebook att Wahlströms skämt var jävligt opassande och att man måste ta hänsyn till att människor är olika och att ord kan såra en människa.